Vilken final det blev. Du, vad säger du själv? Varför är det avgörandet slut? Jag började spela stadigare i andra sätt. Höll i bollen. Det gjorde jag inte. Sen andra sidan så pangade in Anders in allt i början. Man fick ju inte låna bollen. Men nej, men gneta hem det lite grann så. Och du hade ledningen hela tiden i tredje set? Ja, jag hade det, men jag orkade inte. Johan spelade för bra och jag gjorde för många missar. Det är så det blir. Mm. Men det är grattis, Johan. Tack. Du, vad säger du om veckan annars här i Båstad? Det har varit jättebra. För min del har det varit kanonbra, men en tredje gången man möter en sida så blir det svårt. Det börjar kännas i kroppen också. Ja, det gör det. Framförallt mitt knä har jag känt av väldigt mycket nu, sista. Jag har varit med mig hela vägen, men det sista har varit väldigt tufft. Så det är svårt med frånskjuten. Och ditt mål här innan turneringen, tävlingen? Nej, jag har ju sagt, jag har varit i fyra finaler tidigare, så jag har aldrig vunnit. Så nu äntligen. Jag är tre ute och en inne, men nu är femte gången gilt. Nu har jag dubbelfinal om en stund. Vad betyder det här för dig? Nej, det är fantastiskt att äntligen få vinna. Det var liksom den som saknades. Mm. Det. Och det sparar ännu mer att fortsätta, eller? Jag har inte tänkt så långt. Men säkert, säkert. Och hur ser din tennis framtid ut? Nej, det är väl att försöka fortsätta tävla så mycket som möjligt. Men nu har jag varit dåligt på tävlingar. Mm. Framförallt de här ITF-tävlingarna tycker jag är kul att spela. Men det har ju inte varit några i år överhuvudtaget. Mm. Ja, men kör hårt med tennis. Ja, tack. Tack så mycket. Tack till dig.